Hörrni, jag tillhör inte de här som tycker om att stå och prata i en timme rakt ut. Så att om det är så att någon kommer på någon fråga mitt i det där, fattar jag inte, så skrik till. Det gör det hela mycket, mycket enklare. Jag tänker flytta. Det var jätteintressant att höra Försäkringskassan. Det är en gigantisk myndighet och de har gigantiska resurser. Jag rör mig i en värld som inte alls har det. Den lilla kommunala världen som vi levererar till. Så jag, alltså, varudeklaration, jag är kommersiell leverantör. Det är viktigt att säga det. Min bakgrund är egentligen ända fram till mitten av 90-talet är att jag... Jag hade den inte igång, och det trodde jag. Då, titta. Men du, då måste jag ha anteckningarna här på något sätt. Kan jag få dem dit? För hela mitt manus är där. Ja, har du. Tekniskt avbrott. Är det någon som är riktigt duktig på PowerPoint på Mac? Keynote och jag vill ha anteckningarna där nere bara. Så, okay. Så alltså. Jag får med att man kan få det på något sätt. Absolut. Presenter notes, det är väl dem, va? Ja, precis. Härligt. Okej. Nu är det ganska stor text. Ja, men det gör ingenting. Ja, det... Det får lov att gå bra så. Jag ska bara se om jag kan flytta upp dem här på något sätt. Så. Min bakgrund är egentligen att jag har jobbat med film och teater från början. Så att jag har alltid haft ena foten i någon slags berättarteknik. Och det är inte där vi ska vara. Och den andra foten i vanlig teknik. Och sen början på 90, 93, 95 där någonstans så flyttade jag in i IT-branschen. Och flyttade till Visby dessutom. Så att jag driver alltså ett teamannaföretag från Visby. Och är också någon slags passionerad öppenhetsnörd. Jag tycker öppenhet är något av det viktigaste vi har. Det är någonting som håller på att falla av. Här. Nu gick det bra. Ja, så. Okej. Företaget sysslar med digital delaktighet. Vi erbjuder en möjlighet att interagera med människor digitalt. Och det är egentligen kontentan av allting. Det kan handla om webbsystem, det kan handla om verksamhetssystem, det kan handla om dialogtjänster, medborgardialog, vad det nu är. Men allting vi gör och allting vi någonsin har gjort från sekelskiftet och framåt är öppet. Och våra kunder eller våra uppdragsgivare är till 90% offentlig sektor. Och med en blandning mellan stat och kommuner i första hand. Den närmaste timmen här så tänkte jag prata lite grann om definitioner först. Vad är fri programvara eller öppen programvara? Min egen resa. Och bakgrund, för att den kommer också svara lite grann på temat. Varför är det här bra? Möte med offentlig sektor och det speciella problematik, inte minst på den kommunala sidan. För att det är någonting som vi har stött på under ganska många år. Exempel på öppna verksamhetssystem. Naturligtvis inte alla, men några exempel på det som faktiskt används idag. Det finns inte jättemycket, men det finns. Och vad krävs om man vill gå mot ett öppnare håll? Så första frågan. Vad är fri programvara? Det här spåret drivs av Open Source Sweden som är en branschorganisation för de öppna företagen. Och Open Source Sweden är också affiliate, alltså en medlem i Open Source Initiative. Så att de definitioner som jag använder kommer härifrån. För att det sprids ganska mycket och har under åren spridits ganska mycket alternativa nyheter.
om vad öppen källkod egentligen står för eller fri programvara. Och därför så är det viktigt att vi definierar det. Om det är någon som vill prata närmare så sitter Björn, vår ordförande, Björn Lundell, sitter här framme och är med där. Jättebra. Björn är professor vid Högskolan i Skövde i open source. Vad får jag göra då? Vad är fri programvara? Jo, du är fri att köra programmet precis som du önskar. För valfritt syfte. Ingen kan hindra dig från någonting. Den här mikrofonen är inget bra, men vi kör så i alla fall. Man får studera programmet och hur det fungerar. Och man kan anpassa programmet till sin egen verksamhet. Precis som man vill. Det här känns som att stå i någon slags sån här läkaroperationssal. Det är lite läskigt kan jag säga. Men ändå sånt där. Sitter vi fast där. Och det här med att man får studera programmet, det är ganska viktigt, för det betyder att man måste ha tillgång till programmets källkod. För att du kan inte se hur ett program fungerar om man inte har en definition, en beskrivning av programmet. Och den enda verkliga beskrivningen som finns, det är programmets källkod. Det kan man inte om man köper en proprietär produkt, vad som helst. För där är det liksom en svart låda. Den gör någonting. Men en öppen programvara, en fri programvara, där vet vi, där kan vi se. Man får vidare distribuera det här. Jag kan dela ut det som vi har till alla er. Kostar ingenting. Kostnaden i och för sig är inte en aspekt som är viktig här, utan det är det att jag får dela med mig det. Proprietära programvaror får jag normalt sett inte dela ut. Då kommer någon advokat och säger, du har just delat ut vår programvara. Det kostar så mycket pengar. Och jag får ändra programmet, det vill säga jag får bygga om det, bygga till det, anpassa det, göra vad jag vill med det egentligen. Och ge bort det till andra, distribuera det till andra. Det finns också en annan term som man kallar för copyleft som är viktig att veta. Och det är egentligen att den som innehar upphovsrätten till programvaran säger att alla har rätt att distribuera den här. Vi har rätt att modifiera verket, men förutsättningen är att man gör det under samma licens. Det vill säga, jag har byggt någonting, jag ger bort den, Björn får den här av mig, han ändrar allting i den. Och han får inte stänga den och paketera om den så att ingen kan se vad som görs i den. Utan han får gärna distribuera det här vidare, men det måste fortsätta öppet. Och det är alltså motsatsen till copyright, det är någon som har varit vitsig här. Kallas för copyleft. Så att frihet att gå vidare, att använda saker vidare, och du får inte stänga den. Väldigt många licenser fungerar på det sättet, dock inte alla. Kärt barn har ganska många namn. Öppen källkod, open source, öppen programvara. Men, och det hörde vi också i förra föredraget, det är inte freeware eller gratisprogram. Därför att freeware och gratisprogram har ingenting med upphovsrätten att göra. Det betyder bara att det kostar ingenting. Men det kan fortfarande vara programvara som är stängd. Och jag kan inte läsa mig till hur den här programvaran ser ut. Så nu har vi gjort klart vad jag pratar om när vi pratar om fri programvara. Min egen lilla resa här då, ja, den började ungefär 2002. Vi startade Imcode 98 och då jobbade vi som vilket annat IT-bolag som helst. Allting var stängt, låst, instängt. Rör inte vår kod utan att betala massor av pengar och kom till oss om du vill göra en förändring. Men 2002 så kom det en högskolestudent till mig och sa att du borde titta på det här med öppen källkod, för det var vad vi kallade saker då. Öppen källkod. Och så tittade jag på vad man sa, som i huvudsak sa jag. Man ger bort saker och ting gratis. Och min första reaktion var naturligtvis, är du inte riktigt klok? Ska vi ge bort allting som vi gör utan att ta betalt för det? Hur fan ska vi överleva? Förlåt språket. Men när man börjar titta på saker och ting och dyker ner lite djupare, så är det faktiskt inte så dumt som affärsidé heller. Därför att vi kan genom att vi ger bort saker använda miljarder rader av färdig kod, tusentals eller miljoner moduler som finns. Så om någon av våra uppdragsgivare kommer och säger att
vi behöver någonting som gör det och det. Så kan vi gå ut på nätet och så kan vi leta, finns det någonting som vi skulle kunna ta och anpassa? Och den anpassningen kan man ibland göra på några timmar eller på några dagar. Jämför det med när vi ska köpa en licens för att det ska passa ihop med vårt. Och vi hittar någonting hos en licensgiven produkt. Vi ska skriva ett avtal. Ja, ni förstår själva. Det är enormt mycket enklare att gå ut på nätet. Och tid är pengar också för små företag. Det är lätt att samverka med andra. Vi delar ut saker och ting. Vi bygger tillsammans. Interoperabilitet, det är ett vackert ord för att låta systemen prata med varandra. Det är lättare att åstadkomma interoperabilitet när jag faktiskt vet vad systemen kan göra. Jag kan ta ett exempel från en kommun i Stockholm som ville bygga en kö för dagisbarn, alltså barnomsorgen. Och så ville vi vara med där, så vi sa gärna skicka över specifikationerna på hur vår kö ska prata med ett verksamhetssystem. Och då sa kommunen, nej men det kan vi inte, eller vill inte. Ja, men sen vänta nu, ni gör en offentlig upphandling, ni vill inte tala om för mig vilket språk vi ska använda för att vi ska kunna kommunicera med er. Nej, för det har vi inte. Ja, men då får ni väl fråga leverantören då. Jag började bli irriterad. Ja, men leverantören vill inte lämna ut det. Och på den bogen blev det. Man gjorde en upphandling. Det fanns ingen specifikation av hur vi skulle prata med det systemet som redan fanns. Vem kunde vinna den upphandlingen? Det fanns bara en organisation i hela världen som kunde vinna den upphandlingen. Och det var den de redan hade. Nu är det här ett ganska stort antal år sedan. Men det är ett väldigt bra exempel på hur brist på interoperabilitet och stängda lösningar begränsar kommunernas möjlighet att köpa saker och ting. För jag är helt övertygad utan att ha belägg för det att de betalade både 2-3 gånger så mycket som de skulle ha behövt göra om vi hade gjort en öppen lösning. Enkel licenshantering. Vi behöver inte hantera licenser. Vi skickar bara med licensen i koden så är det klart. Större organisationer, högskolor och andra har personer som sitter och inte gör annat än hanterar licenser. Men det kostar pengar och tid. Och utvecklingshastighet har vi också varit inne på lite grann. Det här ökar utvecklingshastigheten. Så de här sakerna tillsammans gjorde att vi sa, ja men det här kanske är någonting som vi som litet företag ändå ska titta på och gå in i. Och så börjar vi liksom inse att jo, men det går att tjäna pengar i alla fall. Vi tjänar pengar på att implementera, alltså hjälpa uppdragsgivare att sätta upp saker och ting. Vi tjänar pengar på att vidareutveckla. Någon säger att ja, men vi skulle behöva den och den modulen som gör det här och det här. Och ibland så tjänar vi extra lite pengar på att säga hej kommun A, kommun B vill göra det här. Vill ni också göra det här så kan vi dela på kostnaden och så lägger vi på lite grann. Så om vi har 3 kommuner som delar på kostnaden så kostar det bara hälften så mycket för varje kommun. Och så tjänar vi lite extra. Och det här är jätteviktigt för att det blir en slags gemensam utveckling, gemensam implementering, gemensam vidareutveckling som vi då kan tjäna pengar på. Support har vi varit inne på. Utbildning självklart. Tjänster, molndrift. Vi tjänar egentligen pengar på precis allt utom licensen. För licensen delar vi ut gratis. Men det är ett annat sätt att bedriva affärer. Och de företag som inte har satt sig in i den öppna källkodsmodellen, vilket fortfarande är ganska många, ser inte var man ska tjäna pengarna. Så att för mig är öppen källkod eller fri programvara också en egen affärsmodell. Det är inte bara koden är öppen, utan det är ett sätt att bedriva affärer som förutsätter öppenhet. Vi hade vissa problem här i början av vår period att få IT-chefer att förstå det här. Jag kommer ihåg att vi var en kommun, de representerades 4 eller 5 kommuner. Så tillsammans och säga, ja men vad tjänar ni era pengar på om ni inte ska betalt för licensen? Ja, så drog jag hela den här historien. Vi tjänar pengar på implementering, vidareutveckling och så vidare. Ja, jättebra, intressant. Och sen gick det 10 minuter i samtalet. Och sen, men vad tjänar ni era pengar på? Ja, vi tjänar våra pengar på implementering. Så där höll det på. Efter 50 gången så gav jag upp. Därför att det berättade för mig att då,
det här är 12-13 år sedan, fanns det ingen som helst förutsättning att bedriva affärer med öppenhet inom offentlig sektor. Man förstod helt enkelt inte hur vi kunde tjäna pengar. Om vi inte kunde tjäna pengar så måste vi gå i putten. I deras sätt att tänka. Man vill inte gärna jobba med en leverantör som är destinerad att gå i putten. Men jag står här fortfarande. 2004 kom The European Interoperability Framework, EIF-version 1. Och där pratar man om öppna standarder, den första versionen. Öppna standarder är minst lika viktigt som fri programvara. Och det man enkelt säger där är att standarden ska ägas av en non-profit-organisation och ska vara royalty-fri. Därför att sen har man schablat till det där lite grann och det finns andra definitioner idag. Men om man håller sig till att en standard är icke-kommersiell och royalty-fri, då kan vilket företag som helst arbeta utifrån den standarden. Vilken kommun som helst kan arbeta utifrån den standarden. Om man däremot går in i någon form av formella standarder så finns det alltid ett royalty som man ska betala till någon ägare. Och det kan bli ganska dyrt. Och framförallt så finns det en juridisk apparat kring det hela som gör att det är väldigt knepigt för mindre organisationer att hantera det. Inklusive små kommuner. Sen kom vi då till 2007. Fortfarande så hände det inte så här jättemycket på den öppna sidan i offentlig sektor. Men vi grundade Open Source Sweden. Och det var tre företag. Curalia, Imcode och Red Pill. Som, jag tror att Red Pill är här någonstans. Ja. Vi har två Red Pill här. Och Imcode är här. MSC är nog inte här just nu. Så vi bestämde oss för att man måste på något sätt börja markera det här med öppen källkod kommersiellt. Alltså vi är till för att hjälpa företagen att göra bättre affärer. Och ganska många av de företagen jobbar mot offentlig sektor, dock inte alla. Ungefär samtidigt så startade en annan gemensamhetssatsning inom den kommunala världen. Och det var Sambruk som startade något år tidigare, 2005. Där man också gick ihop för att göra saker och ting tillsammans. Då gick man dock inte riktigt helt på den här öppna modellen som vi pratar om här, utan man gick på en semiöppen modell som innebar att ja, vi gör saker tillsammans, men bara, du får bara använda det om du är medlem. Det där, och så är det fortfarande. Sen kom e-delegationen 2009 och så sa e-delegationen så här. Myndigheterna ska i första hand välja öppna standarder och alltid överväga öppen programvara. Och det var första gången som vi kände att här kommer det en tydlig signal någonstans ifrån om att offentlig sektor bör gå mot öppenhet. Den signalen har inte blivit så där jättemycket tydligare nu som jag ser det. Men 2012 så sa åtminstone en minister på offentliga rummet, Anna-Karin Hatt, säger att vi måste satsa på öppenhet. Och det som hände då där, det var att myndighetschefer började prata öppenhet. Utvecklare började prata öppenhet. Strateger började prata öppenhet. Och öppna datarörelsen hade fått fart. Och någonstans runt 2012 så ser jag det som att där har vi ett tydligt skifte. Och idag är det betydligt vanligare att man, det är därför vi har det här seminariet, att man pratar öppenhet seriöst och också gör saker och ting. Så, myndigheter ska i första hand välja öppna standarder och alltid överväga öppen programvara. Nu ska jag visa er en problematik. Det här är skolans verklighet. Det här är föreningen Sambruk skolprojekt som Peter Dacke har lett under ganska många år. Det är inte meningen att ni ska kunna se vad det är, men det är alla olika system som samverkar administrativt för att få en skola att fungera. Det finns ett problem. Det finns inga standarder, eller det finns väldigt lite standarder ska jag säga. Det håller på att komma fram lite grann just nu. Och de stora administrativa systemen som är helt låsta. Inlåsta till varandra. Jag hade nöjet att stå på scenen, så här hade en 40 kommuner framför mig. Och så ställde jag frågan till dem, vad tycker ni om era leverantörer och era system egentligen?
Och då sa de, omoderna, föråldrade, svåra att förändra, kan inte samarbeta, ingen interoperabilitet. Ni vill bara låsa in oss. Ni vill inte att en konkurrerande organisation ska kunna byta data med era system. Och konsekvensen blir att det finns liksom, det sker ju egentligen ingen utveckling inom offentlig sektor, sa man till mig från kommunalt håll. Därför att vi leverantörer, inte vill det egentligen. Vi vill tjäna pengar på det gamla som vi har. Och det var ju lite grymt då med tanke på att jag tyckte att jag inte representerade just den världen. Men de hade ju rätt. Och de har till stora delar fortfarande rätt. Det bekräftas då av Konkurrensverket, uppdragsforskningsrapport 2013. Där man i klartext skriver att myndighetssverige domineras av de facto oligopol. Det står så i rapporten. De facto oligopol. Det betyder att det finns några få leverantörer som levererar det mesta. Och det är klart att om de leverantörerna inte vill snabbt agera framåt och myndigheterna tillåter det, offentlig Sverige tillåter det genom att skriva avtal som lämnar det här monopolet, får man skylla sig själv, eller? Lite så är det. Men tyvärr så har ju det här naturligtvis sackat ner utvecklingshastigheten, inte minst jämfört med omvärlden. Och de största problemen som vi har, det är inlåsning och ingen interoperabilitet. Systemen pratar inte med varandra. Det här är nyckeln, att få informationen att flöda. Det spelar egentligen mindre roll om det är öppen källkod eller inte öppen källkod. Om man låser in informationen så att den inte kan gå fritt från punkt A till punkt B därför att verksamheterna kräver det, då sitter man faktiskt fast. Man kan inte utvecklas vidare. Så man tittar lite grann på en vision om hur det skulle kunna vara. Någon slags vision för digitalisering och interoperabilitet. Så det kanske är så att säga att 99 av statens tjänster skulle kunna finnas online. Jag kan göra i princip allting hemifrån. 500 000 organisationer uppkopplade direkt mot staten. Hanterar så där kanske 5 miljoner frågor om året. Dela information. Alla system som är anslutna skulle kunna dela information med varandra. Då skulle vi plötsligt sätta fart på saker och ting. Det som en myndighet har samlat in om en person kan återanvändas av en annan. I någon bemärkelse görs det här idag, till exempel inom den sociala sektorn, där man kan slå mot Bolagsverket och mot Försäkringskassan och lite annat genom att ställa en fråga och så samlas det ihop. Men i princip så används inte det här i Sverige. Det är ju ingen vision 40 mil österut. Där finns ett litet land med 1,3 miljoner invånare som har byggt det här sedan 2001. Det är klart. Jag har bara multiplicerat deras siffror med 10. Därför att de är ungefär 1,3 miljoner och vi är 10 miljoner. Så tyckte jag, gånger 10 är väl lagom. De har alltså byggt någonting som heter X-Roads. Ja visst, ja, det är estniska. Tar vi det på engelska. Som kopplar samman samtliga estniska system, offentliga system med varandra. Inklusive e-legitimation sedan hur lång tid som helst tillbaka. Sen år 2001 så har man förändrat det här protokollet 4 gånger. Förra månaden så hade man 574 miljoner anrop i systemet. Nu vet inte jag riktigt vart. Där. Man kan nå 1417 tjänster via X-Road. Och det finns på GitHub. Det är bara att tanka ner det här och börja använda. Eller ska vi prata om not invented here-syndromet? Det är bara att tanka ner och börja använda. Bestämma sig för att man vill göra det här. Hela det här systemet och ganska mycket annat har kommit till med hjälp av EU-pengar. Och det är väl en av förklaringarna till att det är öppet och fritt. Fri programvara. Om det var någon som var på e-förvaltningsdagarna så fanns det ganska stora föredrag om det där. Men jag vill peka på det här därför att om man inte löser interoperabilitetsproblemet mellan många myndigheter och inte bara med myndigheter utan också med alla andra som behöver tillgång till datat, så löser man ingenting.
För då har vi de här blockerande gränserna igen. Okej, vad har vi i Sverige då? Titta lite grann på verksamhetssystem i Sverige, inte minst inom då den kommunala sidan. Några saker har vi redan hört från Försäkringskassan. MySQL, MariaDB som egentligen är utvecklade ur samma bas, och Linux. Många kommuner som använder det idag. Många kommuners tjänstemän som inte har en aning om att man använder det idag. Men det används, det är öppet. Det finns ingen inlåsning av data. Det var någon som sa, ni vet när man skriver såna här upphandlingar så brukar det stå att vid projektets slut så ska leverantören tillgängliggöra datat på ett adekvat format, någonting sånt här. Och då sa jag till mina killar att ja, men vadå adekvat format? Vi dumpar bara över databasen så är det klart. Vi behöver inte göra någonting. Det är en fri och öppen databas. Vill de använda den så är det bara att tanka ner MySQL och så köra den. Det behöver inte vara märkvärdigare än så. Man behöver inte lägga en massa tid och pengar på sådana saker om man går öppet. Om man däremot sitter inlåst i en miljö där databasen som man ska använda kostar pengar, då måste man börja fundera på hur ser exportformaten ut och så vidare. Men det behöver vi inte när vi pratar om här. Vet ni om förresten att 2012 så lät Microsoft företag köra Linux på sin molntjänst, Microsoft Azure. Och idag är ungefär en tredjedel av alla installationer i Linux på Microsofts molntjänst. Och det ökar hela tiden. Jag vågar ju säga att Microsofts överlevnad är kopplat till öppen källkod. Så om de har börjat gå den vägen väldigt, väldigt tydligt. Vi märkte det också som branschorganisation när vi drog igång där 2007. Det var inte ett möte som det inte fanns, vi kan väl säga så här, representanter för den gamla tänkande proprietära industrin närvarande när vi hade offentliga möten. Idag kommer de inte längre därför att öppenhet är ingen issue. Det bara är. Apache webbserver, MySQL databas, Perl etc. Tittar vi på något annat som kommuner håller på med så är det ju information. WordPress, Joomla, Drupal, vårt eget IMS, det är exempel på öppna system. Helsingborg har byggt ett kommunalt tema som är fritt att återanvändas av vilken kommun som helst. Man kan byta lite logotyp och kanske en färgskala så har man en komplett kommunal sajt. Andra kommuner lägger 800 000 på att bygga nytt. Det kan man göra. Eller så kan man lägga de pengarna på barn och omsorg, till exempel. Joomla håller väl på att kanske minska lite i betydelse. Medan WordPress, Drupal och naturligtvis vi själva är fortfarande viktiga aktörer. Någonting annat som sker kommunalt och på vissa högskolor är Koha som är ett öppet bibliotekssystem byggt på Nya Zeeland. Finns i ungefär 3000 bibliotek i världen idag och börjar få fotfäste i Sverige. Idag är det, jag tror det är 11 kommuner som har det. Alingsås var bland de första. Vi är inne i ett projekt i Skövde, alltså i Västra Götaland med 8 kommuner just nu. Och sen är det ett antal högskolebibliotek. Men poängen är att man dels har kontroll över datat, dels inte har några som helst problem med interoperabilitet. Och om jag tittar på upphandlingspriserna jämfört med vad man har betalat i sina tidigare avtal så pratar vi 50% ungefär. Så man befriar ungefär 50% av de pengar man tidigare har lagt på system. Vilket är ganska mycket pengar. För kultursektorn. Kulturen har alltid väldigt lite pengar att röra sig med. Då kan man köpa böcker för de pengarna istället. Eller bygga någonting som är effektivare. Och det tar ju bort också, där har vi verkligen en monopol, nästan monopolsituation på bibliotekssystemsidan. Men KA öppnar den möjligheten. Plötsligt finns det flera leverantörer. Och en annan viktig sak. Ni vet, om man pratar bibliotekssystem så kan man säga, ja den och den leverantören har byggt ett bibliotekssystem. Ja, men vad händer om ni tycker jättemycket om bibliotekssystemet men leverantörens support är urusel? Hur gör man sig av med en leverantör som äger ett system
vars support man inte tycker om långsiktigt. Det är väldigt svårt. Då får man göra en ny upphandling och så får man börja om från början och så kostar det en massa pengar. Och så kanske man till och med får ett sämre system. Fastän supporten är bättre. Går man öppet så tar man in en annan leverantör. För det är ingen som äger systemet. Systemet kan vara kvar. Ni kan byta leverantör men behöver inte byta system. Och det är faktiskt viktigt att kunna göra så. Streamflow är någonting som Sambruk, det är 100 kommuner i samverkan, har utvecklat under några år. Och det bolaget som utvecklade det från början heter J-Way och finns i Malmö. Det är ett komplett ärendehanteringssystem för kommunala kontaktcenter. Öppet. Det man betalar för är support och förvaltning. Systemet i sig kostar ingenting. Den större kommun som använder det idag är Jönköping. Jag tror de har någonstans mellan 3 och 5 miljoner ärenden liggande i det här systemet. Och det tuffar på. Det finns. Det är klart. OpenEI-plattform är en e-tjänsteplattform som är byggd i Rigisprojektet i Västernorrland. Det är 5 kommuner, däribland Sundsvall, Härnösand, som gick ihop och sa att vi behöver bygga en e-tjänsteplattform riktad mot bygglov och hela den delen. Så gjorde man det, så insåg man att man hade byggt en generell plattform. Idag är det, tror jag, ett 40-tal kommuner som använder den. Och en av de stora vitsarna här är att de bygger saker åt varandra. Det vill säga, vi har byggt ett formulär som gör någonting här som ni kan återanvända där. Det är bara att flytta det här formuläret. Jag läste just i någon Facebookgrupp. Vi vill bygga till kopplingar till det och det systemet. Är det någon annan som kan ha nytta av det? Och så byter man med varandra. Och det är väldigt kostnadseffektivt. Riktigt, riktigt bra. Vad finns utanför Sverige i vårt närområde? Ja, vi kan börja med att säga att EU har ett observatorium. Ett open source observatorium som heter OSOR. OSOR.ei, EU. Där finns hur mycket information som helst om offentlig Europa. Och de system som är öppna som används i offentlig Europa. Där kan man hitta saker som man säkert kan försvenska eller anpassa eller direkt använda. Men är man intresserad av frågeställningen så kan man gå dit. X-Road pratade jag om. Det är bara att gå till Estland. Hämta det. Använda det om man vill. Ett annat exempel på någonting som också finns i Estland är Delta. Det är ett dokumenthanteringssystem som är helt öppet. Byggt på Alfresco-plattformen som Red Pill stöttar här. Jättebra dokumenthanteringssystem. Gör allting som man kan behöva. Men så vitt jag vet så finns det i svensk kommunal sektor inga öppna dokumenthanteringssystem som används. Det här är en möjlighet om man vill. En helt annan typ av information är dialogguiden som SQL har hämtat från Tyskland. Bertelsmann stiftelsen som har byggt en informationsplattform om medborgardialog. Och man har hämtat hem den här plattformen, översatt den till svenska. Och där ligger det idag ungefär 400 artiklar som handlar om medborgardialog på svenska. Svenska exempel. Men poängen är att hela tekniken kommer utomlands ifrån. Och det tog några veckor att göra den uppbyggnaden och anpassningen istället för att börja om från början. Ett annat exempel på någonting är digital möteshantering. Jag såg just någon som idag gick ut på Twitter och frågade och sa att ja, vi borde hantera alla våra möten digitalt med agendor och omröstningar och så vidare. Och det som finns i Sverige idag, det är en plattform för att skriva agendor och skapa data, eller det som används i Sverige. Men i Estland så finns det en digital möteshantering som inte bara gör det utan som också, vi ska se om den går vidare, kan lösa problematiken med distansmöten. Det vill säga man kan sitta hemma eller i någon central någonstans och vara med på ett möte och rösta på distans. Man kan skriva e-förslag i systemet och man kan också använda det som digital omröstning. Estland har alltså haft rådgivande omröstningar i Tartu med hjälp av det här systemet.
Den finns översatt till svenska. Vi fick lite pengar från SKL och regeringen för att göra det. Så det är också ett exempel på hur man kan plocka system från näraliggande kulturer och återanvända det till Sverige för väldigt lite pengar. Sen är inte det alltid helt enkelt, för att det finns kulturella aspekter. Det finns definitivt administrativt kulturella aspekter som man måste ta hänsyn till. Jag kan ta ett exempel härifrån, och det är att ni vet, ett svenskt möte, ett svenskt nämndmöte, det går ganska fort, och så säger ordföranden, jag har någon däremot, nej men då så, då tar vi det här, pang så. I Estland så röstar man varje gång. Och skulle vi vara tvungna att rösta varje gång så skulle liksom alla mötessidor bli dubbelt så långa i Sverige. Jag ringde till Estland och sa att vi måste ändra det. Därför att så kan vi inte göra i Sverige. Och då säger de, nej, aldrig i livet. Det där ändrar vi inte på. Då kan man ju fuska med systemet. Då är det ju sekreteraren som bestämmer vem som vad slutresultatet blir i omröstningen. Och så är det ju. Vi litar på våra justeringsmän. Där litar man mera på tekniken. Och det är olika traditioner. Det här är inte så att någon är korkad eller så vidare. Utan det är helt olika traditioner baserat på historisk erfarenhet. Alltså vår mötestradition är väldigt gammal. Men modell för ett verksamhetssystem. För att kunna komma in i det här med lite grann. Vad krävs för att ett verksamhetssystem ska vara effektivt? Och varför öppet? Ta exemplet skolan igen då. Vår skolvision är att om 10 år så gör ingen i skolan någonting manuellt, administrativt manuellt, om det kan göras enklare med teknikstöd. Varför ska man göra det manuellt? Och då finns det ett projekt som Sambruk har drivit. Och där Peyman Vahedi som är rektor i Ådalsskolan är ganska drivande just nu i fortsättningen. Och det är något som man kallar för IVIS, innovativt verksamhetssystem i skolan. Väldigt enkelt uttryck så är det här en gemensam skoldatabas för all skoldata som är väsentlig. Betyg, adresser, vårdnadshavaruppgifter, lokaler, scheman och så vidare. Observera nu att det är en databas jag pratar om, det är en förvaringsplats. Till det kopplar man API-er. API-er, det står för Application Programming Interface, och i enkelt uttryckt det stället där jag pratar med någonting. Och så fixar man inlogg med hjälp av Skolfederationen och Internetstiftelsen, bland annat. Och plötsligt så har man en databas dit man kan koppla en massa olika tjänster. Det kan vara incidentrapporteringstjänster, eller det kan vara filhantering, eller vad det nu kan vara. Och allting som är väsentligt för andra lagras centralt. Om vi tar som ett exempel en lärplattform. Lärplattform behöver alltid populera sina system med elevuppgifter. En lärplattform utan elevuppgifter fungerar inte gärna. Så vi har idag kommuner som har 7 olika skoladministrativa system som gör olika saker. Och samtliga lagrar elevuppgifter. Det enda jag vet om den plattformen det är att det är fel i 3 av dem, åtminstone. Mitt problem är att jag vet inte vilka 3 det är fel i. Men vi vet att datat inte är konsistent. Genom att lagra på ett ställe och dela med sig på ett ställe så kan plötsligt vi få konsistent data och populera plattformarna med varandra. Och det kan vara allt möjligt. Men det här är bara början. Fortsätter man sen lite grann så har vi någonting som jag har valt att kalla för början på artificiell intelligens. Och de här samtalen har jag nu fört med Peyman som är rektor. Han säger så här att egentligen så är det så att vi har i varje klass några elever som vi vet det inte kommer att gå så bra för. Och som systemen ser ut idag så får man en första indikation kring jul när man har en elevvårdskonferens att ja, men här är lilla Pelle kanske inte mår så bra, någonting fungerar inte riktigt. Och sen vet man i maj att det här gick ju inte så bra. Då har hela året gått. Och Peyman säger att om vi kunde se att eleven har inte under den första månaden, alltså vi pratar första månaden på första terminen, inte fullgjort sina projekt,
ganska frekvent sen frånvaro. Eller frånvaro. Sena ankomster. Kanske vet någonting om någon annan, någonting annat, vad vet jag, hemförhållanden och så vidare. Så finns det massor av data i skolan som, om man hade det tillgängligt, skulle kunna skicka ett litet mejl till rektorn som säger: du bör nog titta på de här två studenterna eller eleverna. För de är i farozonen för att råka illa ut. Alltså illa ut i skolan, inte fullgöra den utbildning som de har. Och det betyder egentligen, uttryckt med teknikspråk, vi kan algoritmstyra varningssignaler. Har vi 100 000 elever i ett sånt här system, vilket inte är särskilt mycket, det finns 2 miljoner i Sverige, så kan vi börja läsa ut beteenden, vi kan se resultat baserat på antaganden och vi kan bygga så småningom självlärande system. Då börjar vi prata om verksamhetssystem som är nyttiga, på riktigt. För då kan lärarna ägna sig åt det de är bäst på, nämligen elevvård och elevhantering. Och behöver inte gå omkring och bekymra sig för att man inte ska få varningssignaler. Så det är ett sätt att tänka outside the box. Och det finns ju under den här konferensen andra tillfällen att lyssna på AI. Jag väljer att kalla det för AI, även om det är en väldigt fundamental eller en väldigt enkel modell. Men vi är på väg åt det hållet. Vi kan läsa ut data genom att samla ihop det här. Genom att tänka på det här sättet så kan vi också ha väldigt mycket öppna data. Avidentifierade elevdata, direkt tillgänglig. Skolverket behöver, eller SCB behöver inte få en rapport varje år sen skolorna sitter och tickar ut. För det kommer automatiskt ur systemen. De finns ju ändå där. Sen brukar jag få en fråga. Ja, men räcker det inte med öppna API:er? För det är det man pratar om. Ja, men öppna API:er, det är jätteviktigt. För då kan vi prata fritt med varandra. Ja, det kan man. Men man är fortsatt inlåst till en leverantör. Det är fortfarande en svart låda. Man vet inte vad systemet egentligen gör. Och om jag skulle vilja titta närmare på hur det här systemet egentligen är byggt, så finns det ingen dokumentation. Om inte leverantören väljer att släppa ut någonting. Så att öppna API är bara ett steg lite grann i rätt riktning. Men det är tyvärr då det steget som många befintliga system säger att ja, nej, men vi behöver inte bygga om. Vi behöver inte öppna oss. Vi går med öppna API. Och tyvärr så är det de skrivningarna som också finns ganska ofta i offentliga sammanhang. Öppna API. Men inte öppna system. Så, några argument. Varför använda fri programvara? Nu kommer jag upprepa det som Försäkringskassan sa, men ur ett annat perspektiv. Interoperabilitet. Prata med varandra. Låta programvarorna prata med varandra. Motverka monopol. Affärsmässigt. Det betyder att det finns inga eller väldigt få inlåsningsexempel. Byta leverantör, det har vi pratat om. Behålla programvaran, men byta leverantör. Kostnadseffektivt. Kör igång någonting, testa det i liten skala, kasta ut om det inte funkar. Eller välj att göra en stor förundersökning, tillbringa 6 månader med att skriva fram rapporten. Välj ett system, betala massor av pengar och konstatera sen att det inte funkar. Det är faktiskt de valen man har. Och det här är ganska viktigt. Vi flyttar pengar till utveckling. Därför att det flyttas aldrig bort pengar ur IT-budgetar. Det har jag aldrig varit med om. Utan genom att gå öppet så har jag en möjlighet att säga: vi har inte betalt någonting för själva programvaran. Då har vi lite pengar över så vi kan lägga det på att anpassa till oss själva. Eller bygga den där modulen som också andra behöver. Så fungerar OpenAI-plattform just nu. Så vi flyttar de facto pengar till att öka utvecklingshastigheten genom att gå öppet. Och det är något man inte tänker på, men det funkar så. Det Försäkringskassan har gjort ökar utvecklingshastigheten. Och man gör det tillsammans med verksamheten. Det är användarstyrt. Och man gör det tillsammans med liknande organisationer. Man drar nytta av varandras kunskaper i det här fallet.
Tittar man lite grann på varför öppen programvara är särskilt bra att använda när man vill arbeta iterativt. Om jag säger arbeta iterativt, vet ni vad jag menar då? Någorlunda sådär. Vi kör en liten snabb historia då. All programvara måste utvecklas, det vill säga vi går från punkt A till punkt B. Eller från punkt A till B. Och det som normalt sett händer, det är ju att någonting går lite galet i början där. Vi har först gjort en ordentlig utredning och sen så skulle vi till B, men vi kom inte riktigt till B. Men vad som är värre är att B har flyttat på sig, för att medan vi har byggt så har verksamheten ändrat karaktär. Så vi får ett litet glapp här. Och normalt sett får man täcka det glappet genom att betala mera pengar. Eller leva med det man har byggt. Men arbetar man iterativt så stannar vi upp då och då och tittar på var är vi nu? Aha, vi har kommit lite galet. Ja, men då riktar vi in oss mot B. Och sen stannar vi upp. Och så har B flyttat på sig. Och så justerar vi. Så att vi kommer i mål på den budgeten. Någorlunda ungefärliga budget som vi har. Och poängen är ju att... Ja, annars hade vi hamnat fel där. Men poängen är att genom att vi kan arbeta öppet. Vi kan förändra. Vi kan använda moduler utifrån. Så är det här inte så svårt att göra. Det skulle vara en helt annan sak om plötsligt allting ändrade sig under resans gång och jag är tvungen att skriva om mina licensavtal, jag är tvungen att liksom dyka in i en juridik som stökar till saker och ting, för att inte tala om tekniken. Ja. Vad krävs av en organisation som vill in i det här? Det finns egentligen två modeller. Köp allt färdigt av en eller flera leverantörer, eller vara med och påverka utvecklingen. Det vill säga gå in i någon form av samverkan. Community-tänk. Och om man då väljer att påverka. Så tror jag att man ska gå ihop med några andra. Som antingen har gjort det. Eller där man tillsammans går på en upptäcktsresa. Och det finns då två stora exempel. Om vi pratar den kommunala sektorn. Det är då SKL som just har köpt Inera. För att kunna vara någon slags Inera i ett företag som har arbetat med vård och landstingsägt företag före detta, numera SKL-ägt. Och SKL har då skapat deladigitalt.se där man som offentlig sektor medarbetare kan gå in och delta i diskussionen. Jag får inte gå in för jag är kommersiell, tyvärr. Jag har försökt, för det är en jättebra guldgruva av idéer. Eller så pratar man med föreningen Sambruk som ju har gjort det här också under ganska många år och som går väldigt mycket mer mot den direkta öppna världen. Sambruk.se. Så ja, det är väl ungefär det som jag ville förmedla. Frågor? Jaha, just det. Det är för videon. Ja. Nu är den på. Tack. Jag är ju ansvarig för offentlig sektor på Red Pill Impro. Och de här, både det som Försäkringskassan talade om kring öppen källkod och det du har förmedlat kring öppen källkod och öppna standarder och öppna system. Det har ju vi på Red Pill Impro missionerat om sen 2003. Och de flesta köper faktiskt de här argumenten. Men då kan man ju ställa sig frågan, varför agerar inte de som köper argumenten? Jag tror jag har ett svar, men vad är ditt svar? Alltså jag tror att det är väldigt gammal tradition. Alltså om vi tittar historiskt på det så har svensk offentlig digitalisering legat väldigt långt framme. Och vi pratar om, och inte bara digitalisering i offentlig sektor, utan vi har hela det här datakörkortet som jag egentligen tycker väldigt illa om att kalla för datakörkort, för det var ett Microsoft-körkort. Så att man har flyttat in i en ganska stängd, väl fungerande men stängd värld. Och jag tror att man helt enkelt har svårt att gå ur den därför att man är trygg i den. Idag så är det så, jag tänker så här, ja men många kommuner borde nu titta på Linux och borde titta på öppen källkod.
Istället så säger många kunder, nej men nu har vi tagit beslut att vi ska gå in i Microsoft. Och då tänker jag, hallå, alla andra är på väg härifrån. Men det är liksom, det står för trygghet. Jag förstår det. Det är inte lätt för en liten IT-avdelning att liksom våga i citationstecken gå utanför. Ja, det är mitt svar. Jag vet inte vad ditt svar är. Jag kan fylla på att det är också så här att om du som offentlig tjänsteman går utanför regelverket, till exempel i en upphandling, så straffas du naturligtvis. För är det någonting som går fel, om du laddar hem en källkodsprodukt och så uppfyller den inte förväntningarna, i och med att det finns oftast fler belackare än påhejare, så ja, då blir det inte roligt för den tjänstemannen eller de som har gjort så. Om du istället följer regelverket för upphandling som kommun eller en myndighet har satt upp. Ja. Vi säger, ja, först ska vi göra en förstudie. Ja, Thomas från Försäkringskassan gick ju igenom hela den jättelånga processen, och du pekar också på från utveckling till A till B att man hamnar snett, vilket så alltid är fallet. Absolut. Men du har ändå följt regelverket, så även om det går åt helvete så har du ryggen fri. Därför du kan säga, ja, men jag har gjort precis som jag har följt skolboken för upphandling. Och så är det våra skattepengar som bränns. Ja, det är mitt svar. Ja, hejsan. Rolf Pettersson, Stockholms stad. Jag hade en liten tanke här på hur vi får... Alltså jag säger inte bara i Stockholms stad, utan andra offentliga myndigheter där tunga managementkonsultfirmer har en väldigt stor påverkan. Och då tänker jag hur du ser på den biten, och också hur vi får dessa tunga firmer att promota öppen källkod. Ett initialfas i de flesta stora projekt är att vi pratar om upphandlingsfasen. Har vi öppen källkod, så svårt att bemanna ett stort upphandlingsprojekt och så vidare. Och jag tror de här bitarna kan vara viktiga att adressera. Ja. Hur ser du på det? Jag brukar undvika att diskutera just Stockholm, Göteborg och Malmö. Därför att Stockholm, Göteborg och Malmö är så stora enheter och är så att säga självförsörjande. Man kan göra det man vill i praktiken jämfört med Eslöv eller Jo eller Kiruna. Men jag tror att du har rätt, och man kan väl säga så här att med några undantag så är ju de etablerade stora konsultorganisationerna inte sprungna ur öppen källkodsvärlden. De kan ha utvecklare som är sprungna ur den öppen källkodsvärlden, men affärsmodellen kommer inte därifrån. Och där finns det ju ett lysande undantag som sitter en meter framför dig. Så man måste välja, för det första välja konsult, men det finns en sak som jag tror man gör för lite, och det är att ställa kraven i upphandlingen. För att också de här konsulterna handlas upp. Och någonstans kan man ju ställa krav på öppenhet, eller man kan ställa krav på interoperabilitet eller vad det nu kan vara. Det beror ju på vilken typ av upphandling vi gör. Men bara att skriva in skall ha dokumenterad erfarenhet av större öppen källkodsystem när man handlar upp. Den lilla enkla meningen gör en väldigt stor skillnad. Sen ansluter din fråga ansluter till en annan sak också. Det är att många säger att ja, men om vi går öppen källkod, då måste vi ju ha alla resurser själv. Och då kan man säga att ja, det har ju Försäkringskassan i mångt och mycket valt att göra. Men man måste inte ha alla resurser själv. Man kan lika gärna köpa upp dem utifrån. På precis samma sätt som man köper upp vilket system som helst eller vilken utveckling som helst. Med den fördelen som öppenheten innebär. För jag förstår din problematik. Men egentligen är det enklare att handla öppna produkter och öppna tjänster än det att handla proprietärt.
Men det har liksom inte, det är inte alla konsultorganisationer som vill tillstå det. Jag tror så. Tack. Hej. Egentligen är ingen fråga, men ett par kommentarer till det som har sagts hittills. Lena Blom, skattebetalare i en liten svensk kommun, och mitt företag Sysadmin med både proprietära system och öppen källkod. Väldigt intressant. Dels tycker jag att man ska påpeka att vi ska inte blanda öppen data och öppen källkod. För att det tycker jag har förekommit. Alltså man kan ha öppen källkod och hur bra system som helst, men mata in skit som man inte har någon nytta av. Och då kanske är det bra att ha proprietära system med öppna API:er. Så man ändå vet vilken kvalitet på data man måste matta in för att få ut det man vill ha. Sen angående kommunala upphandlingar, tjänstemän och sådär. Det är en gåta för mig egentligen att å ena sidan så ska kommunala tjänstemän, kvinnor, göra allt enligt skol- eller regelboken. Å andra sidan, om de inte gör det, så finns det egentligen inga straffsystem, inget. Vi brukar påpeka att det inte finns någon tjänstemannansvar. Vad är folk rädda för? Så om man tänker på vad är folk rädda för, då jag finner inget svar. Alltså om man provar och driver fram öppen källkodsfrågor på kommunal nivå i samverkan med andra och så vidare. Tredje punkt. Skriande brist på beställarkompetens. Och vart ska vi vända oss för att förbättra det? Hur kan vi tvinga på kompetens på kommunala tjänstemän och politiker? Det är en väldigt stor fråga tycker jag. Får jag bara kommentera framförallt det sista. Jag ser idag att många kommuner går ihop i kluster. Och genom att gå ihop i kluster så ökar man sin beställarkompetens också på ett väldigt positivt sätt. Så att ett delsvar i alla fall. Så att, ja. Den sista frågan. Hej, Fredrik Wellner, Södertälje kommun. Jag har arbetat i kommunen i 5 år och har varit med i ett antal upphandlingar och jag tycker det saknas. Vi försöker framförallt köpa tjänster när det kommer till verksamheten. Det är vår strategi. Och jag ser inte att det kommer in några anbud från de här open source-alternativen. Jag menar, kostnadseffektiviteten hos dem borde ju vara betydligt bättre än ett slutet system, kan man ju tycka. Hur gör vi för att få in anbud från open source-tjänsteleverantörerna? Jag kan inte svara på det utan att titta på anbudet. Därför att det finns ibland i anbudsunderlagen skrivningar som gör att man konstaterar att det här är liksom ingen idé att vi går in i. Men jag vågar inte säga någonting bara så. Men jag tittar gärna på någonting och säger här fick vi inte in ett enda. Eller så kan Björn eller någon i organisationen göra det, absolut. Kan inte organisationen då ge mig en lapp eller en dokument eller en agenda? Skriv inte det här för då kan inte vi bjuda. Det vore bra att få till. Stanna kvar efteråt så kan vi prata om det. Det är absolut. All right. Tack så mycket. Tack själv. Så ska det vara. Ja. Tack.